13.25. Bestämmer när kontrollinjen genom. Ska vi titta på A först då. Så har vi negativ 2 och negativ 3. Och 2 och 5. Så vi ska leta efter k-värde först. Därför vi ska använda k-form. Kx är därmed m. Vi tittar. Så har vi i en k. Skulle börja med k. K är lika med i sub 2. Så tar jag med i sub 1. Dividerar med x sub 2. Så tar jag med x sub 1. Så om vi börjar med den här punkten. Så kan vi ha 5. Så tar jag här med negativ 3. Dividerat med 2. Så tar jag här med negativ 2. Så har vi 8. Fjärdedelar. Eller 2. Det är vår k. Ni kan använda. Vad heter den? Ni kan använda enpunktsform nu om ni vill. Men jag vill inte. Så vi ska lösa m. Genom att använda samma sak. K-värde här. Så k-form. Och sen använder jag. Jag vill inte använda negativa. Så använder jag 2 och 5. Så är 5 är lika med. K nu är 2. Och det betyder x som är 2. Är därmed m. Så har vi, om vi subtraherar båda led med 4. Så den här är 4, så den är 0. Den är 0, så har vi m är lika med 1. Så vår funktion nu är 2x. Är därmed 1. Så vi tar b. Så har vi negativ 3 och 1. Och sen har vi 2 och 9, negativ 9. Så har vi i är lika med kx adderat med m. Fortfarande. M. Så har vi k är lika med. Om vi börjar med den här då så har vi 1 subtraherar med negativ 9. Bara för att visa till er att det spelar ingen roll var ni börjar. Och sen vi har negativ 3. Vi började här så jag måste börja här också. Subtraherar med 2. Så har vi 10. Den här är 10. Dividerar med negativ 5. Så har vi negativ 2. Vår k är negativ 2. Så använder vi den här formen nu. Och jag ska använda den här. Därför det var mindre. Så har vi 1 är lika med negativ 2 som är k. Sen x som är negativ 3. Och jag kan göra så. Adderad med m. Det här är negativ 6. Om jag subtraherar båda led med negativ 6. Negativ 6 så får jag m är lika med den här är 0. Den här är positiv 6 nu. Därför jag subtraherar med negativ med 6. Den här är 0. Så har jag negativ 5. Så vår funktion nu är y är lika med negativ 2x. Subtraherar med 5.